Jag står i alla fall redo att dela ut lite sköna resepresentkort. Och vi befinner oss i Älvsjö som är en utav veckans vinnande orter. Men du kan också vara en vinnare om du bor i Henån eller Karlsborg. Men nu har det blivit dags att besöka något av våra vinnare. Så att stå inte kvar utan häng på! Han kommer hem till lilla Ulla-Britt. Det då? Får man... Jag har ju inte kammat mig ännu. Du vet om en sak? Nej. Det har inte jag gjort på över 40 år. Och det har gått ganska bra ändå. Ja. Men visst är det lite ruggigt ute? Nej, jag är lite kallt på baken. Men det tänkte jag ändra på, förstår du? Vet du varför? För det är nämligen så att du är en vinnare i någonting som heter Vingvinsten. Du har vunnit 15 000, 30 000, 45 000... och 60 000 kronor att resa för. Jag åker till Amerika. Hur kommer det sig att du valde det? Var ett barnbarn där. Aha, stort grattis och ha en helt underbar resa. Så hemskt mycket. Ja. Tack så hemskt mycket. Tack, tack, tack. Jättemycket tack. Ha det bra nu. Hej då. Hej då. Och nu ska vi dra in och busa lite med Kristoffer och klaga lite på de här ritningarna. Vi hittar på något längs resan. Mot Boden. Ursäkta, har vi någon Kristoffer här? Ja. Nu har vi. Är det du? Det är jag. Och då undrar jag så här. Hur fasiken tänkte du? Förlåt, jag är så förbannad. Här. Snittet på 0,30. Förklara. Vad menas med det? Ja, det är en bra fråga. Nej, det är en urdum fråga. Eller du, förresten. Tid är pengar. Jag är här för att du är en vinnare. I Postkodlotteriet. Jag säger 15. Jag säger 30. Oj. Jag säger 45 000. Sådär, ja. Grattis, Kristoffer. Du ska ut och resa. Ska jag? Och då blir följdfrågan, vart reser du någonstans? Någonstans där det är varmt, tror jag. Nej, faktiskt inte. Ja, det vet jag faktiskt inte. Jag har ingen plan. Åk till något riktigt härligt land. Ja, det ska jag göra. Kanoner, grattis! Tackar! Wow! Ja, nu ska vi överraska Åsa. Hon jobbar på bibliotek. Shh. Åsa! Oj! Shh. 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 Är det Åsa? Ja, det är det. 30 000 kronor har du vunnit. Är det sant? Som du ska ut och resa för. Åh! Oh. Vad glad jag blir. Ja, visst är det underbart. Ja, men visst. Och vart reser du? Vilken överraskning. Island vill jag åka. Island? Den var ny för veckan. Oj, nu pratar jag så där högt igen. Får man göra det här? Ja. Sen har vi tysta avdelning också. Okej, men nu får du inte prata. Jag måste störa även dem på den tysta avdelningen. Grattis! Tack, tack. Oj, oj, oj. Vilken överraskning. Så får man inte göra det hemma. Tänk på det.